Då skulle jag vilja hälsa er hjärtligt välkomna till Mellankörens alldeles egna första konsert! Och då har vi från kanten Bella, vi har, du måste kolla sig själv, Nova, Tindra, Dora, Felix, Saga, Ebba och Olivia! Och vi har förberett sånger på temat hopp och vänskap. Och jag kommer berätta lite grann mellan varje sång. Och alla har också fått vara med och önska att få göra något lite eget då och då. Antingen sjunger man ett litet solo eller spelar något på ett instrument eller läser och så vidare. Så att alla har utmanat sig i det här också. Så nu ska vi börja med en sång som heter just En sång om vänskap. Än en gång varmt välkomna. Beskriver lite mer hur det kan vara att vara en bra vän. En vän att alltid lita på. En vän som alltid förstår. En vän när livet inte känns bra. En vän är det jag vill vara. Du är ledsen, då gråter jag med dig när du är trött. Får du vila här?
Och då ska vi sjunga om hur det kan vara när man saknar sin vän eller måste skiljas från sin vän. Att det är inte så lätt att göra det utan att fälla tårar. Och då undrar jag, medan vi har lite förberedelse här bakom, vilken sång tror ni jag tänker på? Inte till Järjestad, nej. Vem kan segla förutan vind? Den ska ni få höra, den kanske till Järjestad också har gjort. Men inte originalet. Så nu ska Nova inleda med att spela på sitt instrument som kallas för kanon. Och sen så blir det solo. Kvällens första solo, det är Ebba. Och det är Olivia. I Vem kan segla förutan vind? Segla är, men den fanns ju i alla fall innan jag föddes. Det vet jag. Då är den gammal. Då är den gammal, alltså. Den här är nyare och med ett viktigt budskap att uppmuntra sina vänner att be om hjälp när man är ledsen eller när man känner att man inte orkar och klarar någonting själv. Snälla, öppna upp dig själv. Tillsammans är vi mycket starkare. Det är Darins sång Starkare. Och då är det Dora som ska börja. Det.
kanske ta ett litet tag. Och jag vet det kräver mod. Våga visa dig så skör, visa dig svag. Allt det svåra har ett slut. Tänk på allting som du redan klarat av. Utan också till alla andra medmänniskor. Och den här sången heter Ett ljus vill jag bära. Men vi kallar den egentligen för Jag vill vara ett ljus. För det är det vi sjunger om och om igen. Att vara ett ljus för dem som finns omkring oss. Det kan ju vara folk man inte känner som ändå kan behöva en ljusare tillvaro. Men de brinner. Ja, det ska inte brinna. Riktigt så ljus behöver det inte vara. Nej. Nej. Och är det några i barnkören som kan den här så kan man sjunga. Thank you.
del av oss känner att vi kan hitta i Gud. Att ibland kanske man känner sig sådär hopplöst ensam, även om man hoppas att någon människa ska komma och vara ett ljus för en, eller man hoppas att någon ska vara den där bästa vännen, så känns det ibland ensamt och lite hopplöst. Och då sjunger vi en sång nu som heter Du som vill att jag ska finnas. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Och nu är det Sagas tid. Du som vill att jag ska finnas, du som vet att jag är jag, du förstår mitt hjärtas längtan och är hos mig natt och dag. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Det var inte bara som man sa när man gick i skolan, utan vi sa det en hund som hade ätit upp ett papper. Var det inte så, Saga? Ja. Jo. Inte en hund. Du hittade inte den, men vi kan väl säga att det var hund. Det fanns en lapp nämligen, men jag tog foto på den förra veckan. Det var en katt. För jag har varit med, så nu finns lappen i mobilen. Jag hade bara inte plockat fram den. För det är så att Saga har skrivit en bön. En bön för vår värld och för vår miljö. Och den ska Tindra läsa. Så här kommer den. Ät inte upp den. Gud, vi ber för att miljön ska bli bättre. Vi ber också för att ekosystemet ska hålla ihop. Gud, hjälp oss att ta bort alla avgaser som fabriker har släppt ut. Varenda människa, stor eller liten, kan göra skillnad. Gud, hjälp oss att förbättra vår framtid. Amen. Ibland är det ju lätt att känna en viss hopplöshet när man tänker på hur det liksom står till med vår värld ur ett miljöperspektiv och klimatet och så vidare. Och varenda människa står som liten kan göra skillnad. Och då har vi tagit inspiration från filmen Pocahontas, där vi har just Pocahontas, indianprinsessan, som läxar upp kolonialisten, heter det så? Ja, kolonialmakten. Och säger att ni kan inte äga, ni äger inte jorden, det är ingen som äger marken, utan jorden tillhör växterna, fåglarna, djuren, träden, och var rädd om den. Och den heter då Färger i en vind.
trötta nu? Lite va, vi började redan fyra idag och möblera här. Vi sträcker lite på kropparna. För nu har vi den sista sången. Den sista. Och då ska vi ta extra mycket på den. Så att du får ha lite rörelse i kroppen. Sträck armarna uppåt lite. Till sidan, benen. Och jag kan göra ett hopp också. Ett, två, tre. Den heter Du ger mig hopp. Och så att vi liksom inte fastnar i allt det där som inte är bra. Utan vi vågar tro på att det finns ett hopp för vår värld och för varandra. Och för alla vänskapsrelationer som vi har och kommer få. Du ger mig hopp och sist ut är Felix. Hit the mic. Och så ska vi försöka röra lite på oss ju. Och är det någon som hittar något sånt så kan man få vara med på det här. Vissa dagar är svårare än andra. Såna dagar vill jag inte gå upp. Känner mig ifrågasatt av alla. Känns som allting går mig emot. Thank you.
nästa nummer. Och då har vi ju Bella och vi har var det nu? Nova. Som också skulle sjunga. Nova och Bella kommer att sjunga solo på den sista sången. En favorit genom alla år här. Du vet väl om att du är värd. Vi har en här låt. Ja. Inga problem.